Först ska jag säga, jag ska anknyta här till vad... Kristina? Ja, du ser. Det har ju med ålder att göra. Ja, men det, jag kanske inte sa det. Nej. Och, för först gjorde vi det här, vi talade lite löst då för några år sedan, att vi ska titta på framtiden. Så ja, då kan vi göra på internetfonden, vi skriver lite då. Så nästa tanke var att ja, men då gör vi en skrift här, vi kan skicka ut till biblioteken så vi får tillgänglighet. Så blev det Elib som elektroniskt, och då helt plötsligt sa Ann-Marie då, som är, hon är säkerhetschef här inne, att ja, men varför gör vi inte ett seminarium då? Vi har ju lokalen och vi har idéerna och folk har åsikter. Ja, men då gör vi det då. Och då gjorde vi det här seminariet då. Så det är inringen. Jag är ju född svensk då, i och med att jag talar ärans och hjältarnas språk. Och så att för 15 år sedan började jag jobba i USA. Och doktorerade på hur man håller ihop samhället och hur den traditionella byråkratin, förtroende för den, kan överföras till ett elektroniskt, en elektronisk miljö med internet. Och blev kvar på University of Texas i Dallas. Och håller på med det. Öppna data, öppet samhälle. Hur man håller ihop ett samhälle, försvarar dess existens. Och jag jobbar också med det omvända. Hur man destabiliserar samhällen och tar bort deras legitimitet. Det är ju så, man har ju ofta två sidor. Så det är en liten kort inledning. Och då ser vi fram, varför det tog 20 år här framåt. Vi kanske skulle ta mer. Vi har en tendens att diskutera det som hände i april när vi snackar framtid. Eller det som hände 2005, därför att vi själva är så obsoleta och vägrar erkänna det. Så jag försökte lyfta tidsperspektivet. Det har alltid funnits en enorm teknikoptimism. I början på 1900-talet hade vi en gedigen teknikoptimism. Händelsen 1914 framåt kylde väl ner där lite då. Och på 50-talet vid Sputnik till exempel, om man läser Teknikens värld som jag nämnde här, alltså på 50-talet, då var ju alla så här, nu ska vi bo på rymdbas på 70-talet. Jag upplevde 70-talet, vi hade nog tvåväxlad crescentcykel på 70-talet. Så det tar ju tid. Men sen ligger liksom mycket av det här, hur vi använder tekniken, ligger också mycket i hur vi som människor tänker nytt. Och det kan gälla olika saker som kommer teknikmässigt. Jag tror jag nämnde helikoptern när jag skrev det här. Det tog alltså, helikoptern fanns inte 48, men det tar egentligen till 68 till exempel, som man får militär användning. Men man kommer redan fram på 50-talet att här kan man använda som en snabb ambulans. Så tekniken kan komma, och det jag skulle tala om, fortsätta med, och det är att se hur jag ser på internet idag. Och vad internet kan ta vägen. Och då försöker jag bara säga, vem äger internet? Det är en av de största frågorna vi har idag, som är rätt olöst idag. Vem äger internet? För det har ju liksom bara rullat på. Så att det gör då att alla hävdar att ja, men vi har ett inflytande här, FN vill ha inflytande, alla möjliga handelsorganisationer. ICANN sitter ju på dem. ICANN står för, det kommer jag inte ens ihåg. ICANN. ICANN. Internet Consortium for Assignment of Names and Numbers. Ja, just det, precis. Jag var med på deras konstituerande möte i Boston november 1998, när man startade det här som skulle vara hubben, pivån i internet. Då i Boston november 1998, då la man ner en och en halv timme på att diskutera om man skulle få registrera domänen 6.com. En och en halv timme ungefär. Tjafsa jättemycket. På det konstitutionerande mötet för internets centrala organisation. De globala strukturfrågorna avhandlades på ungefär 5 minuter. Vilket man hade förväntat sig skulle vara omvända. Så att mycket har varit olöst under en lång tid. Vi får också nya förändringar med internet. Till exempel med tusentals nya toppdomäner. Traditionellt i internetstruktur, då har kollektivet av domännamnsägare styrt internet, för en domän var en stat. Problemet här då, när man har tusentals domäner plötsligt, det är att plötsligt har PepsiCo en röst, Coca-Cola en röst, Dow Chemicals en röst, Ford Motor Corporation en röst. Och det är alltså en utveckling som man återigen då har tänkt 5 minuter på, antar jag.
Kan nätet stängas av? Vi har en diskussion, är nätet en mänsklig rättighet? Och det är rätt intressant, alltså, det finns ju ställen i världen som inte har någon upphovsrätt. Nu tycker jag att det är rätt okej, va? Men till exempel öar i Stilla havet har ingen upphovsrätt. Hur gör vi om de blir plattform för att ösa ut material? Kan vi bara stänga av dem? Eller har de rätt e-post och kommunikation med yttre världen? Sen har vi ju snackat så mycket om övervakning, informationsinsamling och så vidare. Här kanske jag skiljer mig från mängden. Jag bryr mig inte så mycket. Den dagen de är lika många ute på Lovön som svensk bilindustri. Då, alltså FRA då. När de är 40 000 anställda, sådär, då kanske de kan få ihop det här. Men jag tror att samlar man in så mycket information och inte analysresurser, så visst, man känner sig maktfull och man kan sitta på roliga möten och tycka att man har kontroll, men man har ingen kontroll. Man klarar inte av att analysera. Det räcker med 100 punkungar som skriver plutonium i e-posten, så får man problem. Jag bara nämner det, för det här är ofta vi snackar om övervakningssamhälle och så här. Jag menar, de kan gärna övervaka, de kommer att drunkna sin egen information. Det funkar ungefär som vin, va? Bakterierna bajsar tills de dör i sin egen bajs. Oj, nu blir det så. Men man klarar inte av att hantera det här i rimlig tid då. Oj, nu blir det lite dramatiskt. Däremot så ser jag en stigande nationella intressen på internet och en militarisering. En radikal militarisering de sista 1,5 åren. Och det här skrev jag 2010 på hösten. Så det har skett lite här på 1,5 år. Där många försvarsmakter idag, underrättelseorgan och andra konstruktioner, idag lägger ner mycket energi. För man inser att en flygande flygdivision eller vad som helst kostar en väldigt massa pengar. Men på internet då kan man lösa underrättelseuppgifter. Man kan destabilisera andra samhällen. Och man kan använda det som ett sätt att tvinga andra nationer, folkorganisationer att följa en politisk vilja de inte är intresserade av. Och det är det man gör i militära operationer. Också frågan, WikiLeaks har ju också ställt mycket på sin spets. Där, alltså informationen i WikiLeaks, den kan man få i vanlig tabloidpress då, om man gissar lite. Men just den här frågan, vem har rätt att stänga av vad? Och hur suverän är nationen? Vi har ju levt lite i det här post-30-åriga kriget 1648. 1648 klarar man ut att nationalstaten är suverän. Det var effekten av 30-åriga kriget. Man sa att nationalstaten är suverän. Och det har vi egentligen haft som paradigm då i... Nu måste jag räkna. Jag gick ju på, lärde mig räkna på 70-talet. Jag är ju kvar i mängdlära. Jag har ju svårt med det här. 350 år. Så det statens suveränitet då. Men den här formen av överstatlighet är inte bara EU, utan det handlar också om internet. Och WikiLeaks sätter fingret på vem som drar pucken. Folket och internet 2012. När internet kom, då gjorde vi 70-80-talets grejer fast snabbare. Alltså, det är bara 25 år sedan en fax kostade, ja, då har de sjunkit i pris, säg 25-30 år sedan. En fax kostar 25 000. Det var information till 25 år sedan. Jag kommer till och med hålla registreringsnummer på vissa bilar jag hade för 25 år sedan. Så att det är alltså närtid. Och faxen, jag menar, vi stod ju där. Först kom det ett papper. Wow. Sen kom det ett papper till. Wow. Och det är bara 25 år sedan. Så det vi gjorde då när internet kom, det att vi använder internet som en jättefax. Vi kan skicka 100 papper. Och så skickar vi 100 papper med internet. Men vi levde fortfarande i 70-talets, 80-talets administrativa miljö. Men det gick fortare. Då ska man alltid säga någonting historiskt. Det gjorde alltid Winston Churchill. Och den administrativa traditionen kom från högrenässansen och framåt. Här har vi alltså ett trendbrott. Frågan är också om vi får ökad mänsklig kontakt. I New York Times för 2 år sedan så var det en reporter som hade 912 eller sådana där vänner på Facebook. Och han bjöd in dem till en fest. Kan ni ge så många som kom? Ja, en var en som sa här. En kille, och han var på väg till tåget. Jag ska bara ta en öl, jag är på väg till tåget.
Så det är 912 friends då. Kunde lika bra 912 people I had no clue about. Så det var ju bara luft. Men det kan också vara kontakt. Vi ser då till exempel farföräldrar, morföräldrar som har kontakt med sina barnbarn och så vidare, fast de bor i andra änden av landet. Men jag vill påvisa det. Och även alienation. Alienation är främlingskap. Och på ren jävelskap igår så pratade jag med folk på tunnelbanan. Lutade mig fram så här, lite vänlig då. Det blev jättejobbigt. Folk letade efter den här, du vet, den här säkerhetsknappen. Och det är en ren alienation. Med smartphones och allting. Folk blir mer inåt så här, va. Och titta, en människa, jävlar. Ursäkta, jag svär. Jag gör det en gång om dagen, det är passerat. Så det tror jag vi ska vara väldigt uppmärksamma om. Vad leder det till då? Samhällskittet. Jag blir nervös här på svenska. Samhällsskittet. Samhällskittet i välfärdssamhället bygger på... Mina föräldrar var oerhört lojala mot sin föräldrageneration. Min morfar jobbade 53 år för samma arbetsgivare. Okänt i dagens samhälle. Men den arbetande generationen försörjer den, till exempel den äldre generationen och de sjuka och utsatta. Den traditionella synen vi haft i välfärdssamhälle. Några är i barnkoloni, andra jobbar och försörjer också de äldre som de här två andra. Jag tror att här har vi ett problem som växer allt starkare. Jag tror inte, för att vi vet ju inget, men jag håller helt osannolikt att nästa generation, så mångfacetterad och uppbruten den är, alltså hyllans hörna, samhället är borta. Dansa med stjärnorna idag kanske kommer upp i 6-10%. Hyllans hörna knäckte 80% av befolkningen satt vid tv. Resten vet jag inte var de var, men de var på sjukhusen och sånt där då. Men det här uniforma, sammankopplade samhället bryts upp. Internet sätter efterbrännkammare på våra bästa karaktärsdrag, men också våra sämsta. Så då säger jag, är man uppkopplad och frånkopplad? Om vi kan välja den information vi får, plocka alla information och skapa vår egen kontext. Vi gör oss ofta roliga på amerikaner som lyssnar på såna här höger talkshows hela tiden på radio och läser, tittar på höger tv-kanaler och allting. Men vi har samma fenomen här. Idag med internet och alla så kan du i princip välja din egen verklighet. Och skapa informationslämnare i den verkligheten som säger exakt det du vill höra. Förtjänar inte det nytt, men det här blir starkare. Allt blir konkurrensutsatt, vilket också är nytt. Va? För internet så blir många saker konkurrensutsatta. Vi ser det på nätdating. Som idag har fått alltså världens mest timida högskolekompis och totalt slida ur 30 år senare. Och går som en digital Casanova genom samhället. Va? Så att allt blir konkurrensutsatt. Helt okänt tidigare. Det är en ny partner bara en bildskärm bort då. Ja, ni skrattar, men det är realiteter för många. Och så är det va. Och hur ligger jag till med tid här? Nu blir jag nervös här, för vi är engagerade. Så. Turkiska 10. Och då säger jag... Dwight Waldo skrev en bok 1979. Då. Han var en amerikansk tänkare. Då. Han ställde ett par vettiga frågor. Vårt samhälle skapar genom ekonomiskt överflöd och konsensus. Hur klarar vi brist och konflikt? Nästa teknikgeneration, legitimitet, är liksom, vad gör det här samhället legitimt? Kan vi bibehålla auktoriteten i samhället? Alltså, typ, kan man beskatta och säga att okej, okay, vi tar dina pengar nu, men du kommer få bra grejer tillbaka. Lita på oss. Kunskapshantering, när man ringer myndighet idag, de har inte så bra koll som de hade förr. Utan det är stora kunskapsmängder, det som var, man har visserligen call centers, men kunskapsvolymen, vi ser på våra egna datorer hemma. Så mycket information och kunskap i dem. Förut hade vi kanske bibliotek hemma med lite böcker. Någon tidning. Men kunskapen har fullständigt exploderat. Det är också att vi tappar kontroll. Och då kan man också ifrågasätta förtroendet i framtida utfästelser från samhället.
Vad händer fram till år 2030? Jag tar de här rätt stora grejerna. Vi delar upp lite segment här. Saker vi måste ta i. En sak vi måste ta i till exempel är att klarlägga avvägningen mellan privatliv mot publik sfär. Och det gör ju det att det här samhället är en explosion i information och också informationsdelning. Och enligt personuppgiftslagen då så ska vi till exempel ge vårt medgivande. Det kan vi inte göra. Men det finns tusentals punkter som byter information. Öppna data kommer också starkt i hela världen. Vi pratar på eftermiddagen. Att offentliga data släpps ut. Och det gör också att när offentliga data släpps ut, då tappar offentlig sektor sitt informationsövertag. Praktiskt exempel, det är slutsupet på Fiskeriverket. För folk kommer ju se rätt in i verksamheten. Men det kan också vara bra saker, till exempel. Därför att vi kan se då att de program i offentlig sektor som fungerar kan få ökat stöd. Och det gör då att man får en transparent e-förvaltning med öppna data som man aldrig haft förut. Och det har att göra med den här mångfacetterade mänskligheten, då, befolkningen. De ställer mer krav, de frågar varför. Som vi aldrig har sagt. För vi har ju levt, vi är ju marinerade i det karolinska enväldet. Vi ifrågasätter ju inte staten. Men nästa generation kommer definitivt att ifrågasätta staten. Det har redan, vi har 400 000 utlandssvenskar. Det tror jag också är ett tecken på en helt annan rörlighet. Återigen, vem styr internet, mänskligheten eller politiker? Explosionen av upphovsrättsskyddat material. Vi har ju alltså 70 år efter upphovsmannens död. Det är helt bisarrt. Alltså det finns ju idag alltså... Det finns idag, jag gick ju räknade matte på 70-talet, jag vet inte ens vad det heter. Tusentals miljarder, du vet sådär. det går inte att försvara. Och då är frågan, är det rätt säkert om plötsligt då en miljarddel av dessa upphovsskyddade element plötsligt leder till att någon säger det här är mitt och ska säga ja, upphovsrättsbrott och så vidare. Är det inte ett enda stort övergivande? Som vi skulle gå ut på Ringvägen och bara kasta pengar och sen åka ut till tunnelbanan till Sundbyberg eller bara försvinna ut då, eller? Om det inte försvaras, är det allmän egendom eller inte? Rätten att filtrera sin information, och det är ju en rätt. Och frågan är också om det leder till ett kollektivt insnöande då. Och om vi då styr oss själva, får vi ett emotionellt samhälle som bara styrs av känslor och ingen rationalitet, utan allting bara går så här. Vilket ger stora problem när det gäller demokrati. För demokrati är ju designat för att vi ska upplysta medborgare som får med ett hänsynstagande i demokrati. Men här kan man ju också bli väldigt produktig och få noben. När man, det traditionella, folkbildning, ja ni förstår inte det eget bästa, nu ska jag förklara det eget bästa. Negroponte skrev den här boken på 90-talet som handlar om hur han såg på internet. Han var rätt säker, för han sa att det största problemet är en sammanklappning på arbetsmarknaden. Vi blir så effektiva att vi kan inte hitta på jobb åt folk längre. Ett annat problem också, det är oförutsägbara medborgare. Vårt samhälle, pensionsförsäkringar, allting, det är designat med medborgare som är rätt förutsägbara. Så min morfar som jobbar 53 år på samma ställe. Så när man planlägger långtidsplanering, försäkringar, allting, bygger på förutsägbarhet i befolkningen. Vi vill att alla ska ha frihet och göra vad de vill. Men av administrativa skäl vill vi inte att de ska göra det. Problemet är att folk börjar bete sig hur som helst. Vilket ger stora svårigheter. Ökade informationsmängder. Och också här nu, när informationsmängderna ökar och trycket ökar, så kommer frågan om vi bereder beslut eller om vi får sådana här ryggmärgsbeslut. Oavsett vad du säger så får du en sån här att hela förvaltningen går på autopilot. Jag är snart klar alltså. Därför börjar jag med Rousseau, State of Nature. Så när ett frågasättande av samhälle som vi aldrig haft förut, och då säger att Rousseau sa ju så här, att samhället började, vi stod alla liksom på en åker. Och vi hade inget samhälle, vi var alla fria individer, naturtillståndet. Någon blev törstig och så
Ja, men här kan du ha ett glas vatten. Och då kan man säga om vattenförsörjning. Någon ramlade i kull och var sjuk. Ja, då måste vi ha sjukvård. Så samhället från det här, så att säga, nollpunkten. Ja, det är ju bara ett teoretiskt resonemang. Men från den här nollpunkten börjar bygga ett samhälle. Och ifrågasätta det här samhället. Ja, det här är väl konstig mening då. Det är sent där då. Ifrågasätta det här samhället ger också en förklaring. Då. Alltså, för första gången så måste samhället förklara varför existerar vi. Vi får också ett utökat publikt rum. Internet ökar ju hur många som engagerar i samhällsdebatten. Det kan också vara en illusion. Därför att ju mer forum vi får, desto mindre tunga röster får vi. Jag kan garantera er att den svenska politiska processen är helt opåverkad av Newsreel och bloggar. Ja visst, läpparnas bekännelse, men jag tror inte när det kommer till kritan, för det är ändå en elituppgörelse med väldigt få aktörer. Så att det publika rummet utökar, frågan om det har en effekt på samhället, om det här engagemanget verkligen betyder någonting. Och ska vi engagera demokratin? Va? Vi lever ju i en demokrati, kan man väldigt bra komma ihåg, det betyder folkstyre. Så måste vi också ta konsekvenserna där. Louis den 16:e tror jag. När han lät kaffestugorna hålla på och sitta och dricka kaffe, eller Gustav den 3:e, så räknade varken den franske kungen med bli halshuggen eller Gustav Vasa skjuten. Det har ju effekter av att öppna det publika rummet. Nu lät jag negativ. Men man får kraftigt sätts ju igång i samhället. Men det måste man i en demokrati vara beredd att göra. Fördel också, effektivare samhälle kräver mindre resurser. Och ur en allmänsklig vinkel, utbildning, media och upplevelse blir platsoberoende, tror jag, de närmsta 20-30 åren. Och lite zeitgeist här då. Reinfeldt sa att vi ska inte tro på utopier. Han sa inte rent ut att visioner är farliga, men han sa att utopier och så. Men det är lite zeitgeist här att vi har en ovilja och rädsla för visioner och stora tankar. Och allt gott vi har är faktiskt skapat av visionära människor. Så det är liksom det som är själva utgångspunkten. I förhållande till de hotbilder som du nu har målat upp, så är det behovet av visionärer och människor som tänker stort. Är det så vi ska liksom avsluta? Ja, så är det. Här la jag liksom mattan för nästa visionär, Anna Caracolla, som ska prata om det mobila perspektivet.